Vilken underbar skördetid! Välkommen till augusti månad som är den främsta kanske skördemånaden i min trädgård. Det här är Skillnadens trädgård och jag heter Sara Bäckmo. You are most welcome to Skillnadens garden. My name is Sarah, and if you want to keep watching this video and do not understand Swedish, please activate the subtitle function by pressing the CC button and following this video with the subtitles that you understand. Ja, nu är vi i min nyare del av köksträdgården som jag har renoverat i år. Det är fantastiskt att få lov att visa hur det ser ut här. Det är ju... fasen vad det växer alltså. Det är så jäkla kul. Jag tror att de flesta grönsaker som jag har satt producerar ungefär som jag önskar. Det är några saker som inte växer kanske fullt som jag hade tänkt mig. Givet att det har varit det eller det vädret eller att det har hänt saker och ting så. Och så är det ju alltid i en grönsaksodling oavsett. Det är ju häftigt tycker jag att se en odling liksom formas och växa upp under en säsong. För man startar med, alltså det är verkligen från scratch, det finns ingenting. Och sen till liksom 2 meter höga växter och det klänger och böljar och grejer. Och nu när vi är i mitten av augusti på väg mot både mörkare och kallare tider så är det vissa saker som börjar och växa över och har gjort sitt. Samtidigt som nya växter tar fart. Och hela det här samspelet tycker jag är så fantastiskt att ta del av. Faktum är att den här delen som vi står i nu, det var ju den allra första delen som jag började att jobba med när min köksträdgård var helt ny 2011. Och anledningen till att jag började att odla i det här lite större formatet, det var ju att jag ville ha mat till min familj. Den lilla pluttiga odlingen som jag hade först i krukor och pyttesmå land. Det blev aldrig någonting riktigt som jag kunde omfamna på det sättet. Och jag blev väldigt passionerad grönsaksodlare när jag fick den här stora ytan att jobba med. Och jag kommer ihåg det som väldigt omvälvande. Och nu är det ju fortsatt så att det är maten som är liksom mitt fokus när jag odlar. Jag vill att den här ytan ska producera. Jag vill att vi ska kunna vid en viss tid på året säga nu köper vi inga grönsaker. Vanligtvis är vi självförsörjande någonstans mellan 8-9 månader helt. Och sen är det de mörkaste vintermånaderna där vi kanske behöver stödköpa någon smörgåsgrönsak eller någonting som vi behöver till barnens födelsedagsmiddagar och så. Men i stort så är vi självförsörjande och ytan här producerar det vi behöver. Och jag tycker det är otroligt liksom, motiverande att kunna göra de här sakerna som det ger mat till min familj. Jag föder min familj genom att stoppa ner fröer, genom att sköta de här grejerna. Det är inte jättemycket jobb, men jag får så mycket mat. Totalt sett så kommer den här ytan under ett år, hela min köksträdgård, den producerar över 1 ton mat. Förstår du? Det är 1 ton. Tänk dig åka till mataffären och bära hem 1 ton. Och samtidigt som jag odlar alla de här sakerna så får jag också material som stärker jorden. Jag gör det bästa för att liksom göra ett bra klimatsmart avtryck här på den plats som jag förfogar över. Och det är ju... Vilken grej! Mat är alltså det centrala för mig. Och när vi nu kommer in i augusti som är liksom den erkänt kanske bästa skördemånaden för grönsaker hemma, så finns det några grönsaker just nu som utmärker sig i min trädgård. Som jag har väldigt mycket av eller som jag inom kort kommer få väldigt mycket av. Och i den här videon vill jag ge dig tips om 5 grönsaker som är verkligen på tapeten just nu. Och hur jag tar hand om skörden utöver det som vi plöjer ner i matlagningen. Liksom från skörd till bord direkt då. Och vad ska vi börja med? Vi kan väl börja med de här bönorna som jag har i handen, eller hur? I de här 3 pallkragarna så växer det olika typer av trädgårdsbönor.
Det är de här lite plattare bönorna som heter skärbönor och jag har vaxbönor. Det är ju som en vanlig brytböna fast de är gula. De är precis på G så de har inte börjat att leverera massor än. Och här har jag en vanlig grön haricot-vert-böna som inte heller riktigt har tagit fart än. Och sen har jag en purpurböna längs växtstödet där. Så det är 4 olika slags bönor och de är allihopa är sådda ganska sent för att ge en skörd nu lite senare på sommaren. Och när de börjar att producera, då finns det ingen hejd. Då måste man bara skörda och det blir kilovis. Vi äter dem från plantan direkt nu när de är färska såklart. Bönor måste kokas, det ska man komma ihåg. Man får inte äta dem färska. De innehåller ett ämne som heter lektiner. Och lektiner kan vara skadligt i stora mängder. Så framförallt barn ska inte äta bönor som inte är tillagade då. Och det jag gör förutom att vi äter dem färska, det är att jag förväller bönorna och sen stoppar in dem i frysen. Och jag stoppar in dem i en stor påse som man bankar i bordet när man tar fram det ur frysen och så kan man plocka ut den mängd som man önskar. Så det är ett jättefint lagringssätt för stora mängder bönor. Men det jag också gör det är att jag fermenterar bönor, jag mjölksyrar dem. Och det är ett sätt alltså där man tar tillvara på de naturliga bakterierna som finns på bönor och andra grönsaker och helt enkelt startar igång en syrningsprocess inuti en burk eller en kruka. Och på det sättet kan man konservera bönorna så att man kan spara dem. De är jättegoda att äta, de blir syrliga och jag tycker om att ha lite salt på, lite crème fraîche. Ja, det är så himla gott. Så det här är ju någonting som jag är på gång med just precis nu. Att mjölksyra bönor. Och det ska ses som ett litet skördetips också. När det gäller alla typer av de här trädgårdsbönorna så måste man skörda bönorna regelbundet. Man får inte lov att låta dem sitta kvar på plantan därför att då slutar växten och producerar nya bönor. Så man måste liksom regelbundet gå över varje dag helst och ta bönor som har blivit färdiga sen senaste gången. Då plockar man bort möjligheten för växten att producera frö och då blir växten lite stressad, får lite bråttom och tänker att jag måste producera ännu fler bönor så att jag får ännu fler fröer. Och då får vi ännu mer mat. Så fortsätt skörda lite åt gången varje dag och plocka bort det som har blivit färdigt sen sist. Nu är vi i squashlandet. Alla som odlar tänker att squash är en fantastisk gröda. Och det är för att squash är så otroligt tacksamt. Den sprutar ur sig mängder med kilo mat och jag tror knappt att det finns någon grönsak som kan mäta sig med squash när det gäller antal kilo och under en ganska lång skördeperiod. Här är en lite mindre squash som jag plockade alldeles nyss. Och det här är en stor rackare som har legat här som lite rekvisita i landet. Jag tycker inte om att äta så här stora squash. Så det var som sagt, jag har odlat en rekvisita. Men den ligger här. I det här landet har jag 3 squashplantor av 2 sorter. Det var en som förstördes i början av säsongen så den har inte gett någonting. Just det här är en sort, jag kommer inte ihåg vad sorten heter, men jag odlar den sorten för att den producerar i första hand jättefina och stora och underbart goda squashblommor. Men min absoluta favoritsquash är den här sorten som heter Costata romanesco. Costata romanesco kännetecknas av att den har väldigt ljusgrönt skal och den har väldigt tydliga kraftiga åsar på själva frukten. Den har en synnerligen god smak. Den är så god. Jag älskar den.
Men jag tycker bäst om att äta squash när den är just i de här stadierna. Ganska liten. Fruktköttet är fast, smakrikt. Det är mycket smak, mycket squash. Små squash kallas ofta för zucchini och lite större frukter kallas ofta för squash. Och det är samma typ av växt. När man har squash i landet så hinner man inte alltid skörda i takt med att saker och ting är färdigt. Så att det blir väldigt lätt jättemycket squash. Och jag ser, bara härifrån ser jag flera stycken plantor som jag ska gå och hämta. Bara så att du ser lite vad jag pratar om. Och där har vi en liten sötis också. Oj! Ganska många gånger när man odlar squash som man säger just oj. Jag tror att jag skördade här ganska mycket ändå, om det var i förrgår. Så nu är det dags igen. Och alltså det blir så otroligt mycket från bara några få squashplantor. Och därför tycker jag också att det är bra att begränsa antalet plantor lite grann i odlingen. Jag vet att första året när jag odlade i den här köksträdgården så hade jag hela det här kvarteret i princip med, jag kommer inte ihåg om det var 10-20 squashplantor bara för att fylla ut när området var helt nytt. Men det var helt förfärligt. Vi fick så mycket squash att det blev nästan äckligt. Jag är uppvuxen med en mamma som odlade mycket squash och hon odlade gärna och skördade sådana här stora. Jag kommer ihåg dem som squashbåtar som hon delade och fyllde och gratinerade. Och jag hatade squash. Alltså verkligen avskydde squash. Och det var kanske lite därför som jag har svårt för de här lite större frukterna. Färsk squash gillar jag att äta i det här lilla stadiet. Och då hyvlad som en gurkskiva. Och den ersätter ofta gurka som i matlagningen eller på smörgåsar och i sallader och så. Barnen vet inte det. Säg inget. De här lite större squasherna, jättefina att tillaga för då är ju fortfarande fruktköttet väldigt, väldigt fast och fint. Kan man riva, göra olika squashbiffar och ha som fyllning i saker och ting. Det är också jättegott att bara tärna dem och steka tillsammans med andra smakrika grönsaker. Squash i sig har ju ingen utpräglad smak så som liksom stör utan den är väldigt, väldigt följsam. Men när man har så himla mycket squash och det blir liksom varannan dag att man måste skörda flera kilo, vad gör man då? Jag nämnde fermenterat mjölksyra och jag har ett recept från Jenny Neikell, styrtanten, som jag gärna tipsar om. Jättefin att följa och har skrivit många fina böcker om fermentering. Så hon har ett recept på just fermenterad squash som är jättefint, gott. Och det som jag gör allra mest med squash när jag har mycket, det är att jag använder den som en bas när jag kokar tomatsås. Så att då kanske jag har i min tomatsås hälften tomat och sen har jag hälften squash och sen jättemycket lök till. Och squashen fyller helt enkelt ut och drygar ut tomaten. Samma fina smak, den blir lite annorlunda än om det är liksom en ren tomatsmak. Men ett jättefint sätt att ta tillvara på squash. I mitt hushåll så har jag inte numera jättestor användning för fryst squash. Men det går utmärkt att tärna squash eller att riva den och frysa in färsk. Och en annan sak som jag gör med squash när jag har väldigt mycket det är att jag bakar bröd på den. Så jag river och har som i liksom bröddegen. Och det blir jättefint och fluffigt och gott framför allt. Så det var squash. Det här med grönsaker som man får liksom ett överskott av, det skiljer sig ju väldigt mycket från trädgård, men också liksom period på året. Så att det här är bara en ögonblicksbild av hur det ser ut just nu. Om du frågar mig nästa vecka, då kanske jag säger att kålrabbi är liksom den gröda som jag måste göra mig av med just nu. Och så fortsätter det så under hela säsongen. Och från den här platsen nu så är det ju så att det mesta som jag skördar nu är sånt där jag ser att jag liksom måste skörda slut någonting. För att det annars blir dåligt om det står kvar i landet till exempel.
Eller att jag måste skapa plats för någonting som växer invid. Så det är ju en väldigt praktisk liksom, skördeprocess som inte nödvändigtvis styrs av vad vi behöver till köket, utan det är minst lika mycket liksom, vad behöver odlingsplatsen? Okej, jag behöver ta bort någonting eller någonting behöver användas. I den här bädden har jag olika sorters lök. Och här skördar jag regelbundet nu. Och det gör jag dels för att växterna som ska stå kvar längre behöver mer plats. Men jag ser också att jag har lite ont om gödsel, alltså näring i jorden, så att en del grönsaker halkar efter lite grann. Så att av de skälen vill jag liksom glesa ur lite grann. Och punkt 3 och 4 på min skördelista just nu, som jag skördar mycket av och behöver ta hand om, är salladslök, som är den här stora löken, och purjolök. Och purjolök är aktuellt att skörda för att jag har också purjolök på så otroligt många platser i trädgården. Jag har purjo på 3 växtplatser bara i den här delen av odlingen. Jag vet inte varför jag odlat så mycket just i år, men det funkade liksom. Sen har jag en växtplats på andra delen, en lite skuggigare del av trädgården. Det jag har purjo också, och fortfarande kvar i tunnelväxthuset där den fortfarande växer. Så att jag måste verkligen äta purjo. Men vi börjar kika på salladslöken. Ska jag ta upp ett knippe här. Hej. Alltså. Det är nästan som man blir religiös. Alltså den är helt fantastisk. Salladslök är kanske sommarens mest använda, uppskattade, lättodlade lök. Man odlar salladslök och sen de här mer lagringsdugliga sorterna som kan stå länge i landet, alternativt lagras till senare på säsongen. De äter man senare, men nu frossar vi salladslök. Och jag använder salladslök på samma sätt som vanlig gul lök. Jag är sjukt tacksam. Jag blir alldeles så här, jag vet inte vad jag ska säga nästan, men den är så fantastisk. Ett sånt här kluster består ju av många salladslökar som växer tillsammans. Och som sagt, anledningen till att jag vill få bort en del av dem från landet är ju för att lämna mer plats till de som står kvar. Så det här knippet bestod av 5 lökar. Jättefina. I huvudsak använder jag salladslök i alla maträtter där jag använder lök. Och ni som inte har odlat salladslök kan jag visa hur den ser ut. Just den här sorten har ingen vidare lökbas att tala om. Andra sorter får lite mer uppsvälld bas. Så när jag har skördat så brukar jag ta bort det här yttre liksom skalet som är lite ansatt. Och inuti så döljer sig de här lökarna. Den här hade blivit en tvilling. Och hela lökdelen är ätlig. Den är ju som en stor gräslök ungefär. Så lökblasten är ätlig också. Och sen hela den här basen som ser ut lite grann som en purjo. Och på sommaren använder jag all lök snarlikt, oavsett om det är en purjo, en salladslök, en gul lök eller någonting annat. Den här lökdelen som är som en skälk, den använder jag i matlagningen som en gul lök. Och sen sparar jag ofta de här lökdelarna och torkar till lökpulver eller använder i grönsaksfräs där det är okej att kamouflera någonting som är grönt. Men det som vi då inte äter upp, eftersom det blir väldigt, väldigt mycket lök när man odlar på det här sättet, är sånt som jag också använder i de här tomatrörorna eller när jag fermenterar saker och ting, när jag konserverar grejer. Så att jag använder detta som en gul lök, vilken som, och den är jättefin. Framförallt då när man ska göra de här rörorna och frysa in.
som till exempel att jag fryser en kombination av tärnade tomater, squash och lök, så är salladslök jättefin. Eller om jag fermenterar eller gör andra typer av inkokningar som jag konserverar i burkar och liknande. Salladslök, punkt 3 på dagens skördelista. Sen har vi ju då purjolök här också. Som jag nämnde då så är vi ju nu i augusti och vi har en lång del av säsongen kvar. Och purjolök står länge i landet, inga problem med att klara frostnätter och liksom ganska stark kyla. Och jag har satt min purjolök ganska tätt och här vill jag också glesa ur den så att näring och fukt i jorden räcker till purjolöken så att den kan bli större och större och större. Och därför gallringsskördar jag mer eller mindre här nu. Och då tar jag helt enkelt bort lök som står lite för tätt. Den här till exempel. Och detta är ju nu inte den biffigaste purjolöken som det här landet kommer att kunna prestera. Men det är ju jättefin och värdefull mat. Den är ju också jävligt snygg. Purjolök är en jätteresurs i landet därför att den kan stå kvar väldigt länge. Nu vill jag av olika skäl då, precis som jag har sagt flera gånger nu, ta bort en del av den här från växtplatsen. Men om man har mycket purjolök så är den väldigt lätt att ta hand om. Dels för att den kan stå länge i landet, men den kan också frysas. Och jag brukar helt enkelt frysa den antingen genom att bara slicea den i tunna skivor. Eller att jag kör större bitar som jag lägger i påsar och fryser in. Och det är perfekt i olika grytor. Man ska koka en stor bit lammkött eller kalops eller sådär. Långkok. Eller bara låta baka med när man ska köra grönsaker i ugnen och sådär. Så den är jättefin att bara direkt frysa. Överskott av purjo med de här långa bladen som är väldigt smakrika. Alltså bara en sån sak, när man köper en purjo i affären så är det ju kanske då 2/3 av växten som är borttagen för att det inte är rimligt att sälja en växt som är 1,5 meter lång liksom. Det går ju inte att hantera. Men de här sakerna är också väldigt fina och strimla och sen bara lägga och torka på en torkolla som man har. Och sen kan man mixa det till ett lökpulver till exempel eller använda de torkade purjolöksbladen i matlagning också. Så det är verkligen en väldigt fin gröda och lätt att ta hand om nu när det finns mycket. Och den är också väldigt fin att koka ner i en sås tillsammans med, som jag sa, squash och tomat och så. Och en av mina absoluta favoriter som hela familjen uppskattar att äta, det är att jag gör ett purjolöksfräs kan man säga. Det är att ta flera purjolökar och salladslök om jag har och strimlar. Och sen brukar jag blanda i mangoldblad eller svartkål eller grönkål. Och först så fräser jag bacon, 2 paket till vår familj ungefär. Och tar bort det ur pannan och sen fräser strimlade purjo och kål. Och sen så öser jag i bacon och kryddar mer salt och peppar, framförallt är viktigt. Och så kan man äta det som tillbehör till i princip vad som helst. Jättegott! Då tänkte jag att vi skulle göra en liten avstickare härifrån. Den sista grönsaken på min lista för nu är morot. Och vi ska gå till baksidan av min tomt som inte är lika välordnad som här. Men där finns en pallkrage där jag i januari sådde morot i det som kallas för en vintersådd. Och ni ska få se hur det har utvecklats. Det här är den pallkrage där vi gjorde ett stopp i januari och sådde morötter.
Det var snö och det var jättekallt, men jag var väldigt entusiastisk. Och här har verkligen alltså levererat super. Helt fantastiskt har det varit. Jag började skörda morot i slutet av maj var det. Det var en ganska kall vår ju, så att det blev lite senare än jag hade tänkt, några veckor senare. Men ungefär från juni så har vi kunnat skörda liksom rejäla mängder. Och som du ser, det är fortfarande morot kvar. Och den är jättefin. Och jag måste ta hand om de här morötterna nu för att kunna skörda med gott samvete i det nya landet där morötterna också börjar bli färdiga. Så att nu gäller det att ta upp de här morötterna och helt enkelt göra någonting med dem. Anledningen till att jag vill ta bort de här morötterna nu är ju, alltså när de står väldigt länge, det här är sommarmorötter, då spricker de. Och då är det ju risk att morötterna skadas och hållbarheten blir sämre och det kommer en massa bakterier in där som inte är bra. Men också det här som du förstår som följer mig, att jag vill ju liksom inte ha en massa plats som står oanvänd. Måste ju äta upp sakerna. Och då får jag en helt ny pallkrage som jag kan så eller plantera nu på sommaren. Så att jag får ännu fler grödor som ger skörd senare. Och jag verkligen betonar att vi har ju ätit morot, alltså från den här platsen, hela sommaren. Och jag har inte snålat. Vi ser bara som en liten bonus. Åh, hej! Då ska vi se. Här har vi då återstoden av den vintersådda moroten. Det är ju massor av morot. Och vi passerade mitt land med vintermorot, höstmorot, som grodde bra men där delar av sådden blev uppäten av sniglar. Men det här är ju vad som väntar kanske från oktober då. Då har vi ju jättemycket av den här moroten att äta. Och den är mycket större, mycket mer mat. Och i det här landet nu så växer ju morot som kommer att räcka alltså verkligen hela hösten och som jag också måste börja skörda eftersom det är en sommarmorot som alltså inte kan stå i landet så himla länge. Och den här moroten såddes väl, var det i maj eller början av juni kanske till och med. Också sommarmorot. Jag brukar försöka titta så jag hittar en som är bra storlek på innan man plockar upp den. Morot blir ju skördeklar ungefär 3 månader efter sådd. Så det här är precis enligt planen. Så då förstår du att jag också har en del morot, vilket är otroligt tacksamt. Morot äter vi i första hand färsk. Det är ett jättefint tilltugg till måltiderna. Jag brukar ju försöka servera alltså många olika slags grönsaker. Inte så mycket mixade i olika sallader och så, blandningar, utan rena grönsaker som barnen kan äta och knapra på. Det är det allra mest uppskattade och då äter de också mest grönsaker. Och morötter är ju genialiskt. I stavar eller hela, gärna med någon olja eller någon liten dipp ibland som man kan doppa sina grönsaker i. Jag använder också en hel del morot i matlagningen.
kamouflerad. Jag själv älskar att ugnsbaka dem. Men när det blir så här mycket och vi inte klarar av att äta det som trädgården ger och som jag måste bli av med, vad gör jag då? Jag fermenterar morot. Det är väl kanske det som är det absolut främsta, att jag mjölksyrar dem. Och mjölksyrad morot tycker jag är jättegott, och det är också en av få mjölksyrade produkter som alltså hela familjen äter, också barnen. Och den är väldigt lätt att använda i matlagning. Så att man kan droppa ner några matskedar med mjölksyrad morot i en köttfärssås eller i en gryta eller varma mackor eller liknande då. Så det är det, och sen går det att frysa morot också. Då brukar jag tärna moroten eller göra den i skivor. Jag förväller den, ger den ett snabbt uppkok och sen spolar i kallt vatten och lägger i burkar eller i påsar. Och då kan man också använda morot i olika grytor och liknande. Jag brukar inte torka morot därför att jag har väldigt svårt att använda torkad morot i matlagningen. Däremot så använder jag en hel del morot när jag gör grönsakssalt. Så att jag mixar moroten tillsammans med andra grönsaker och får en smet som jag blandar med salt och sen torkar. Och där är morot jättegod. En del av er kommer att kommentera morotsblasten som ni tycker är fenomenal. Och jag tycker också att det är väldigt gott med morotsblast. Men jag har så vansinnigt mycket annat att skörda i landen. Så att jag kan liksom inte äta upp morotsblasten också. Utan det är sånt som går tillbaka till jorden, till komposten, till täckodling. Eller som fyllnadsmaterial i nya odlingsplatser. Så att jag kan odla ännu fler grönsaker framöver. Här har vi nu 5 läckra grönsaker som min trädgård producerar mängder av just precis nu i mitten av augusti. Så mycket så att jag behöver ta hand om grönsakerna och lagra dem på olika sätt för att kunna äta dem senare. Och vi har då olika typer av trädgårdsbönor. Det är squash, det är purjolök, salladslök och morot. Och som jag sa, nästa vecka kan det vara helt andra grönsaker som jag måste ta hand om. Men det är verkligen en rolig arbetsuppgift att få både skörda och ta hand om och senare också äta sina hemodlade grönsaker. En vanlig trädgård, villaträdgård, ute på landet, i stan, whatever, kolonilott kan producera jättemycket grönsaker. Nog så att det räcker till ett dagsbehov för en och flera personer. Så missa inte tillfället att odla mycket mat hemma. Tack för att du har tittat idag och vi ses snart igen.